God kveld og velkommen til hentan her disten I Marstradøltene tja kvinnen I badmintonhøllene I Klaksvik. Her Mjølner teker imot flere. Det altså flåbølter I best- og kvinnedøltene. I midtelen, en distre midtelen flere som ligger av 3. plasset og Mjølner heimalige som her til bærs har spalt øyntest og altså litt attast I Marstradøltene. Flere som sagt at 3. plasset han var spalt 30 dister og vunnet 2. 3-0 tarbare dister enda her. Han har vunnet begge mot UF og SOI. Og så har de tapt 1-3-8 mot Tettnene. Mjølner, som sagt, har Malie har bare spalt 1 dist, og han tappte der 3-0 mot Drotte. Kvita så der kunne vi få Mariana Kalsø, som vi messer I kveld, å fortelle dere om et lite bil. Først får vi at tror var I Leikarna som spelar I kveld. Vi börjar vid utelinon. Terry Manna Lie Chafler nummer 16 Alexandra Ö Knudsen, nummer 2 Anna Göte Magnusdötter, nummer 6 Anna Sara Skalum, nummer 2 Ester A Rasmussen, nummer 6 Hilda B Morsensen, nummer 11 Jorun E Vank, nummer 4 Lydia Asmi, nummer 3 Magnhild Jakobsen, nummer 12 Ranva Henriksen og nummer 5 Tora Olsen. Og så har det tvær som Libra til nummer 8 Kristina Knudsen og nummer 14 Salja Johannesen. Heimalige Mjølner, ter I manna heimalige I kveld nummer 14 Alberta Otnadøtter, nummer 12 Amanda Johannesen, nummer 18 Anna Bogdanovic, nummer 9 Annika Stonkon, nummer 6 Asa Fredriksberg, nummer 20 Erika J. Fere, nummer 15 Johan Marsten, nummer 13 Maria B. Nilsen, nummer 5 Siri Antoniusen, og så har det tvær som Heiro Libero til Anita Gregersen ved nummer 8, og Tori Høygård ved nummer 6. Som vi såg alltså utelige flere som lägger 4 och får långt ut av första stiget här, alltså 8-0 till flere. Det syns man börjar och så 8-0 till flere och till alltså hända ner nummer 5 Tora Olsen som servar 4 flere. Jag ska för tagga där emot det Charm Mjölne. Asa och Pasmasha tar vi till väl emot det. Lägger I rum till Anna. Så efter fler. Anna I rum här till Magnhild. Jag kommer inte mer Louis I bulten I häst ner nästa bult någon. Så det tar få han I rum här. Ja, det gör jag där så kan Mjölne bygga upp. Alltså att vi smashar här. Vi är väl blockerat av fler. Och här får det alltså så ut nästa steg. 2-0 till fler. Framvis nummer 5, Tora Olsen, vi serverne 4 flere. Han server lengt, og han får ikke ut om til helt, og annars hadde han vært 8-4 til Kjamjølene til Sovjet, men han la vel innan 4. Tja, Tora, altså serves 3-0 til flere. Ja, så skulle vi lukka ha bultar ut til bultrangene for enden av et noen. Så for altså å være klars til å se her 4 servene til Toro. Ja, hun server vel, Tora. Takker vel med til Mjølne. Lærer han vel I rom til Johan her, som smasher han I gulvet, og så fer Mjølner sitt første stig. 3-8 til flere. Vinna så løs øsne servene, Mjølner. Annika Stonkon. Tora tykker mot det her. Får der nesten lumpan I rom, Anna tja flere. Magnhild. Magnhild efter. Nu Marion Kalsø och nu kommer Marion Gockveld. Välkommen till Tun. Du tror ju till fler. Jag säger först lötna. Vad kan du säga om dessa första boltarna som spalter nu? Ja, det var som det borde boltar. Mjölner tappt tvär seriemotöker och sen det tillfälligt spel och vi går serie från fler förresten. Men här allt uppe. Det så stått till fall igen. Det och nu vundar så nästa bolten här Mjölner så nu står han 3-2 och till framvis Annika Stonkon som servar. Och sen går servar kommer väl I rum. Ja, så
samskifte som kanskje dumpar Sinter til Mjølner, men får han så i vrommatter. Og framur loppa her. Nummer 11, Jorun Wang, som loppar han i vrom, og så 4-2 til flere. Det klart spalt. Ja, han har ordentlig rutineret spalt. Jorun en av spelaren som kom fra 30 år til flere, og hun en fantastisk spelare. Ordentlig god. Og en av tøymen vi ordentlig skulle halda eia vi av Linon til Trotte. Pura sikkert. Nå ikke flere årsaker. Ja. Ja, jeg fikk der så 8 en bølt. Flere stod han 5-2. Men det jo 8 en liklaløkere i kveld. Anja Danielsen, som du fortalte meg, hun ikke vi av flere Linon i kveld. Nei, og det trykker vi betyr øyne ikke for flere, at det ikke har henne vi. Men her stadig flere rutinere spillere som Magnhild, og henne nere som server nummer 6. Anna Sara Skålund. Ja, akkurat. Ja, der har vi utenfor månen en 6-2 støvann til flere, og en fraluk server her øsne. Magnhild lopper han point i rommater, så kan Mjølner røyne seg. Tøyre i rom her til Magnhild. Så tja flere for at det kanskje Iva seg syns og kvart som skal taka bulten. Ja, det var så heldig tja Mjølner at tja kvinnelinen at flere dystri utsetter på grunn av hinlinen ikke kunne komme. Så det mangler faktisk dystavending. Det sast vel. Det sast du her, ja. Nå står han 2 til flere, til rymmer ordentlig undan Mjølner kvinnen nå. Jeg nevnte det også for i början her, at Mjølner har vi bare spalt øyntist her til Kappengaren. Og her sier du til altså hinlinen som ikke har klara mannaline. Nei, det imiske årsak til det. Kanskje onkel Kappinger kommer vi inn her i Venjern og Østene trener til yngre liene. Så ikke kunne møte opp til disten her. Og det er ganske flåbe sammen som skal lukke hitje etter neste år. At ikke legge samståndes. Annars er det ikke styrt det. Jeg finner ikke början på Kappinger. Men nå får jeg glede å råkne vi. Ja, Øtlandføren kommer vel inn i disten her. Nå Hötte Mjölner en målöka här, men 8-3, Asa servar alltså i nät här och så läs vinner fler serverna efter. Jorun Wang som alltså servar nu i lötne och till det här ösen som bitcher upp här. Vinner där 8 en boll, tassa för Ester som loppar han i rom. Stövan 9-3 till fler här i första setet. Så stäcker i spelen och det ser nog så trivligt ut långt och chatta. Ja. Fler har ett gott liv och det här månaden rutinera, alltså mer rutinera än några liv. Mjölner. Så att det bara Annika Stonkon som om för 20 eller 21 år. Så det betyder ölanek. Ja, det är drattliga onkli. Nu har vi alltså när det är fötter. Alltså här är nog snack kvar från Arkansas som heter till dem som John 05 så är flyger spelarlistan som är fötter och annars U05 någon 6-5 snack kvar out om och så som du nämner Annika Stonkon från 8 fors är faktiskt alldeles försett ja en Lennon till men det kanske snacka vi a bit shortly upp och så man kan det testa vänjen gåsna. Ja. Och så kör han till alla spelare som är färdig åttalända är kanske vi har hemmatter innanför de nästa 2 åren så vi väntar till att vi får ett väl blandat om inte längre tid. Alene och fler för ösnen lukar tagat här vi här ösnen är kvar unkar som är vi flyger från 805 men ösnen döms Alexandra Knudsen från 305 alltså en 24 år gammal. Och ösne Ester Rasmussen som är från 8 fors. Det här var ganska nöker ara men ösnen är kvar unkar väl blandat så dem. Tora Olsen ösne. Ja, hon är en 6-6 år alltid. Ja. Och det så jag vet ju bara när vi natter tar spela väl fler damer. Nu kommer där på touch 4. Touch 4 till fler och till nummer 3 Magnhild Jakobsen och Ron som servar. Gå serva som tar ordentligt få Tamar då Mjölner med igen. Maria Scholtemont Tveitsi efter honom så ligger han också väl av sin bultren så här får fler än ett steg 11-4. Framvis Magnhild som servar. Ja, där servar tar lite av väl så bulten nu. Det flätar här server och där svävar man till ändan och så där ringer det här kan. Jag så jag tar där för efter dem så mot att kasta sig efter dem och vinna där 28 steg här fler.
12-4 är støvan. Så det en utskifting av Mjölnerlinjen till Erika Ferre som kommer ut. Alberta Åtnadötter som skal inn. Kommer stojer i her. Det ganska papurarbeid som Lukas skal. Ja, det skal Lukas styrast nye at det utskiftning är. Så klart att jag går upp efter. Alltså Alberta in för Erik och Mjölnerlinjen och Magnhild håller fram vid snärka och serven hon chassar. Ja, han ligger utanför här. Tja Jorne så som hon fär ansvarsrum men han ligger utanför och så är spelat 8 steg till fler. 13-4 i støvan. Jag får där så Tamar Aldaunon. Annika spelar i rum för Mjölner så pitchar där upp här fler. Efter en poänglös smash i rum. Så Alberta som alltså akkurat kommit in för inte smasha bollen i rum så är efter ett steg till fler. 14-4. Hon touches det i månen. Det är gångskjøkt. Ja, och i lötene kører flere til hem vi går servon och där spelar väl. Mjölnlagan för bänken till att slå till alltid på en kramata. Och till det som händer, tar i servnar är så mycket gåar som det är i Magnhild nu. Så brukar det ju det första släget bara på att alltså går så få temar allt. Ja, men du kan ju inte helt upp till mina och så fär de faktiskt bara en väg kvar bollen till och till uta kanten. Det blir för lätt att läsa det. Ja. Och kanske också tors först cha Mjölner att bygga upp ur i stövne. Så är det åter stäcker i stövan 15-4 till fler. Det är ju också ni ser timeouten som kommer alltså själv om vi först. Ja, i förrän är det så att man ber om timeouten. Men utanlanda tar det automatiskt. Vi brukar inte det. Vi brukar inte systemet. Det gör det annat och det helt blir allt för neck timeout och för några pauser. Det kan knappt vänta och göra en timeout. Så jag snackar vi har pratat rytmen och cha Mjölstolin och kanske. Alltså här har vi hört att det var neck brukt till lösningen. Man brukar ofta som taktik att prata rytmen och servern ta en server en 5-6 bollar att simpelthen röna på att server skoft. Ja. För så om det för Rika det är framvis Magnhild som server för fler. Hon har haft några framurgoa server. Nej, det är alluga, det är rättliga gåaren. Alberta för Mjölner smashar men han får alltså förlängt och stövan alltså 16-4 nu till fler. Och Magnhild hällde fram vid serverna. Och här glapp så tjäna. Här tar Nete emot serverna. Men här har hon haft något alltid inte. Men det är ju en 28 server. Ja. Här är Loj och hon säger att det är knäsande gott. Flätar och ordentligt här är Svesser. Nu är det Johan Marsten som server för Mjölner. Kommer ösna väl till första rum. Och Annika fräckt slår han att rum sig här. Rum till Alberta. Så kom det här. Bygga upp fler. Johan efter. Han var fairpoint och i nätet tja Hylte som smashar och så för Mjölner alltså efter ett steg 16-6. Framvis Johan Marsten som servar för Mjölner. Här vill det väl emot tja fler. Men jag tar Randa Henriksen som sände han i rum här. 16-6 hade var stockot var glädjen John Mjölner. Där fick Luka en liten glotta här. Ja, och här sen bollen allt för lätt man har inte att ta på såna bollar. Manglar koncentration vi först. Och så är det ju också att flerly faktiskt som spelar rättliga väl tar till just tryckar och vita kvart det här var för göra. Näck tryckar i spelen. Grundspelen. More organiserar jag där får bollen upp till hävaren och kan spela med dem som är. Ja, och vi såg ju inte att samma hårt tja fler att det är tvär som för ett samma boll som tar fler för hur wish tja Mjölner. Och här så en av de bollarna som släpper liva en löte, men här stäcker det så. Fler för stige. Och chans 6 till fler här i första sättet. Ja, det är några till spelen som man hoppar på så som morgon. Ja, det klarar hålla sig inte mer liv i långt löter.
här till utav är det kanske en tvärtsuchaffärna i rum och så är det fler som per stig det är minst här till. Magnhild smashar. Här vi tycker mot Johan och Annika. Asa vi går en god smash här men här läser det väl ja fler. Och väl Bjarka tja Mjölne. Och här får där ösnö ett stig. Kanske här har vi hur att säga att det var fler spalt så Ja. Det så är man kunde också säga att det spalt alla tunna. Och det kanske kommer. Men fler där blev vi pressade av serven någon eller där blev vi smash eller blocka. Så ringt tja Mjölne kom in i distan. Ja. Nu är det Alberta Ottnadötter som servar för Mjölner. I nätet teker vi mot i hansar serverne. Så får vi Nujan Tjej till fler. Och nu är det nummer 2, Ester Rasmussen som servar. Han får point och går vi också en gå serva. Ja, det är svär serva bollarna och där stäcka arn där kommer till spelare, ja. Där dyka. Otroliga flotta tekniker. Ja. Så efter Ester vinner nu kör service för så om hon klarar att göra det efter. Ja, servar samma stäm men hesa för få där tamar allt få där teacher mot Chamjölne. Så det fler att bli upp. Archen blockeren väl upp att det var annars så utlever en gott smash i Richa Anno men blockeren som väl upp här. Ja, väl sitta blocker och det kom akkurat upp i rätta touchpunkten. Timing är allt att säga. Nu är det Maria Bäck Nilsen som servar för Mjölner. En fin servar men också fraliga väl mot teacher fler. Så lätt där han färra men han är nog akkurat innanför det. Så här alltså stil till Mjölner. 20-0 är stövan. 20-0 till fler här i första setet. Maria, vi servar för fler. Tar väl emot för Mjölner. Tar väl emot i Ursa fler. Anna. Så efter Tora. Ja, nu dömer de bollen till fler. Vad ska man också med till Jeanette kanske? Ja, jag alltid ankroppar ju upp. Alltid var Annika som kom för där. Så fettler, ja. Jag möter kanske för tatt i att nät någon mot här att jag gör sen. Hon ska bara prova också. Så servan att kom till Toro och Fleili. Någon hon är också serva för kväll. Det är goda server på Janne. Här gångta i röversätt vill tja Johan och stiger för till fler 22-0. 22-0 så skiftar där återut Mjölner till Asa Fredriksberg som för ut och inkommer Magnhild Amanda Johannesen. Ja, Amanda Johannesen. Och till framvis Tora Olsen som servar för fler. Amanda kör point in och smashar. Så det här är Magnhild. Ja. Här så vi det Mjölner en sån har funnit sammanspalt alla. Ja, det är ordentligt gott alla. Och bollen ligger precis och Johan får tajma bollen ordentligt väl. Ofta har hon lintla för tull eller för sån. Och det tror jag att hon kanske är så ungen. Kanske får börja att slå oftare. Ja, jag förstår rätt. Ja. Det är som vi såg att här tja fler, alltså som tja Magnhild och tja Anne. Här, alltså nu. Ja, det kan väl tja Johan på nu. Ja, hvis Johan får sådana rätter av Karin och slär knäsan till här, så vinner vi. Hvis jag klarar näcket tja Johan och inte klarar det, så tappar vi. Så det är även också näcket en diagonal som spelar väl. Ja, står nu 22-11. Till fler här i första sättet och just ner distan i Marstadaltene. Och det är alltså fler och som vi kör Mjölner. 22-11 som säger stövan. Och vi tar så om det är men det som man säger att tja fler att det här var till döms Magnhild och Anne ute i så är någon här som så gjort att hon också väl smasha och ja. Och Anna Sara och Magnhild och Jorna Mine. Och så inte glömma Tore som är akterkomna attna Batsbor och som är rutinerad här ett sånt nu. Så
spelar väl, för dåligt spelar väl och Vikman spelaren ska klara till land. Ja, det var roligt så. Ja, och det sast tydliga av spelen och tar spela väl samman i så fler damer. Annika Stonkon vis man serve för Mjölner, gånger över Schöne för point i nätet. 23-11. Så är alltså två bollar efter så har vi fler vunnit första set. Nu är det Anna-Sara Skalom som servar. En gå och hör serve i brom. Här för Johan efter till strokes men för nekva länk, allt har länkt att han smashar här. 4-11 så är sett bollar. Anna-Sara Skalom servar väl. Johan, vi backar släg förstås. Så får där byggt väl upp här till Magnelt. Smashar. Här kommer blockaren väl upp. Tja Mjölner, 4-12. 4-12. Jag tar utsätta att Lutzendras rätt, annars är det bara 8 steg, tja fler upp till att ha vunnit första set. Magnelt, här kör hon där, smashar han väl ner i golvet och så är 25-12 och tar med sig alltså att fler har vunnit första set, pura uppe på. Ja. Stora månader. Jag såg alltså att Magnelt, det var kanske ända ner kongarättjan av servon som hon hejer här, misskojs i första set som gör en rättlig större mån. Ja, och så ser vi att det slår ner i golvet och en blocker som ofta fyrt som Mjölner sen 4-2. Ganska, det vinner näck bollar vi att spela rätt, spela kött och ganska amien i ösnen. Vad är det? Jag husker nu av tås sin rom till att det är ganska rutina till runt och distavändning som gör månen. Här var Mjölner och några chanser igen att vi ett fler lyre så visst det är den största månen. Alltså visst det här var viljan och spela upp till sitt bästa. Så kunde jag spela upp med det lynen. Men akkurat nu så det är ju som det här med till att spela. Det är vita om vänjaren Bojan Dropjak, och som uttalar rätt, men om han klarar att göra några vi stövna här. Alltså första set är Leot, vi slashar lukar mikrofonen här i några minuter och så var vi efter till nästa set i distan i mitten med Mjölner och Fleir. Alltså 8-0 till Fleir nu, första set är det. Ja. Ja, så är vi klar efter till nästa set. Till distan mellan Mjölner och Fleir. Hesa för Mjölner som serva. Står han alltså 8-0 i seton till Fleir som vann första set. Annika Stonkon som alltså servar här för Mjölner första bolt. Och Fleir vinner Lonko första bolten ösning i öronsättet. Alltså 8-0 till Fleir. Tora Olsen vi server kommer väl försom Johan Marsten Reinrad loppan försom men hata gånger så inte kvart ta såna sjus man får i golvet. Det är som man kommer i antenna in med. Ja. Ta measure alltså att stige fair till Fleir 2-0 till Fleir. Tora efter vi serverna.
Här efter Johan och Hesaver sitter smasher väl. Mjölner alltså vinner ett steg här. Och så Asa Fredriksberg som för allt Klein Olsen. Nu ska vi vänja oss vid att hon heter Fredriksberg nu vid serve. Ja, stiger för åter till Mjölner Hesafer. Nu ska de döma för det här. Här var Netchafler. Ja, ja. Och skulle ta grunete så 2-2. 2-2 och åter Asa som servar för Mjölner. Anna Sara smashar väl i rum. Här var Östen väl mottid till Johan. Här får bollen ut. Fler vinner alltså att ha stige 3-2 till Fler. Anna Sara skål om vi server nu. Ja, han ligger utanför det, så här var så en server som inte rycker. Jag hade en av dem helt favor kväll. Han kan serva, men var akkurat utanför så hon kan gå sväva och det sista är det snö ut tomma. Ja. Det är att det kommer upp på ett så högt, kan man säga, tekniskt stöj att man ligger akkurat av marschen. Och så efter en foilserve här från Mjölne. Så att ståan blir 4-3 till Fler. Nummer 11, Jordan Wank. Vi server för Fler, alltså öjna vi ner runt och dammen av Flerlinjen. Efter väl spalt till Mjölner. Ja, alltså hon fintar där vi ett lopp och löser inte för 3 meter här lår, ja. Och ofta en bälte som man vinner. Ja. Det förväntat ord störst harsmarsch. Ja, och så tror jag att kan synda långt efter för att ta emot det. Ja. Ja. Här vinner Fler kvinnorna så bollen efter 5-4 till Fler. Magnhild vi serve tar hon som ösni heje. En goa rö av servon i 4 sättet. Ja. Ja, här var så skönt att döma mig en dubbelsläs i då. Ja, vad ska jag ta man spelar hövenstöj så ska domaren döma dubbelslä. Till spelaren blir bättre utan man gör det. Hade var nog skroft dubbelslä så till gör det. Hade ganska annars snacka som inte alltid var dömt i inkredalt någon. Nej, men det kommer an på. Man ska inte lägga negativt och det ser man lite dubbelslä som man kan bli ivriga. Det kommer an på skroft det, ja. Ja, 6-5 till Fler. Här i öronsättet och Fler alltså ösnen framför i setton 8-0. Nu är det Hilda Morstensen som servar för Fler. Hilda Bolstad Morstensen var United. Johan Marsten här vid smash som för längt. 6-5 till Fler. Efter Hilda Bolstad Morstensen. Nej. Fair point i nätet, antan serven här. Så Mjölner först i 6-6 och vinner alltså sin serverna. Och hesa för Danmark 13, Maria Bäck Nilsen som släpper att serva för Mjölner. Och en knallhör smash som för som också blev väl mottagit. Och till Asa. Och goda blocker som kommer upp och får sent bollen för Schumacher. Anna Sara smashar väl med har väl till mot till Erika. Så Johan Marsten som inte färan i rum räkar antennerna häsmen som är sutsta. Ja, jo. Det är allt för neckor som har bollar. Här Mjölner ganska självvilliga foilerna. Gott när vi pressar fler i serven, men det är precis inte jag foil att det ska slå. Så det är något som där ska arbeta vi. Ja. Ståvan 8-6 till Fler. Och här vinner Mjölner alltså ett Steam 8.
Vinner Østene serverna till Annika Stonkon som för att serva för Mjölner nu. Aj. Man bojar ju bara. Vet man för att klara allt. Var helt att tillvita att hon attlar är Luka loppan. Det kan gott vara. Ja, hon dår placerad där så det kan gott vara hon attlar bara. Så bara en misssättning runt kan man säga. Han var akkurat då stort där. Nu 20 till fler. Tor Olsen vi serva. Gå serva som Øystein vil vel mottidgen. Johan Marsten smekka til, men Øystein vel mottidgen kjører flere. Anna Saga. Her får han akkurat ikke vært så maknelt skundet seg hva han i rommet, og her var det ikke ordentlig klare til den Mjølner. Nei, det er godt kjempe likevel, men maknelt hun så mye rått nere at hon var kanske spela. Ja, hon dog att där. Hon lägger han akkurat här som tar körla då att ta emot det. Tora Olsen vi säger touch tjej till fler. Som alltså är ner 8-8-0 och i 17. Så vi tar upp efter Magnelt. Smashar Grautage men här är väl mot till Mjölner. Johan I kicksar fingrasläge här. Och till här så det är ganska akkurat såna vittler till att se vad till och igen att du ser att Terjeva fler nekva och stinon. Ja, jag har alltid det till och det kände så att det kämpa gott och det kom upp till spel och så ger såna följare. Och det kommer att man inte är så gammal och gär som man säger. Ja, akkurat. Och fler damer tar köra då hem, tar komma vi gå servon och tar spela väl såna mittlen. Är det nu 8-12 tjej. Det är så stort att att nummer 6 fler. Hilda, ja, hon är bara 15 år gammal. Och hon stoppade in Alia spela i det att det ganska till anja manglar och hon gör det ordentligt gott. Ja, man tycker är möjligen hon tar. Ja, hon spelar kan lägga upp till alla hinner så hon gör inte fejler och hon tar att bjuda sig fram. Det är ordentligt stort att ja. Och det är ganska akkurat det som ger ett li ordentligt gott där man kan blanda det inte samman vi äldre och yngre lökarna. Alltså det är också det är två som runt vi show hur spalt till då vart kom väl upp i arn. Och det kanske är något jag går för att lite att lära sig lite efter time spelare som är vinnartyper. Och jag ser att det samman så man har ett li som matchar väl till oss andra. Ja, det ser ut för ut till att fler li ta matchar väl. Det är ju en gång stimma. 12 tjej. Tora Olsen klar vi servo för fler. Efter en go serva. Asa smashar. Ja, får en smash för Asa och Fredriksberg. Och här får det inte ordentligt till möte. Hilda. Och så vinner Mjölner alltså sti. 8-12. Asa vi servo här. Att låta skifta ut, ta släppa där så inte. Ja. Ta släppa ganska näst för. Jag får där här kommer en lapp som täcker in det i här Chasiri. Ja, jag är fan av bulten men han var ganska inte helt rätt. Så jag får bättre som man gör kort i rum och fler koordinater så spårning kvar filen först. Ja, okej. Kanske vara en dubbelfil. Men han fäller så till Mjölner, Stig fäller till Mjölner 9-12 och Asa efter vi en ordentlig go serve. Anna Sara smashar väl över ösen väl mot teacher. Magnelt. Off. Flott reflexer vi så här hur kött hon reagerar här. Allt otroligt kött. Här brakta är så cha Mjölner touch-tal tar så här inte fler ut så de nu alltså jag tror inte det är skrattle som det så utla blåva och i förra sättet nu är bara 2 steg i månaden. Ja, vi ska som monter pyntar att komma för sig. Spela inte mer roligt och inte fria slö. Och ja, det kan bli jämnt. Ja. Så spurningen Øystein tar fler har sitt så tungt att det är någon som där gör i första sättet och kanske Øystein här börjar vi alltså där spelar ju där är ju en trickar alltså tysch som man känner en sån här högtan från Mjölner om det kanske släcka sin. Ja, och det kan bli farligt. Ja. Vi har det psykisk spel och
Fär man trunnen på att man kan vinna så kan det gott koppa ut till Mjölner heter sättet. Men det ska näck till att jag som Mjölner än. Ja, nu var det sånn at det som Mjølner som eier servene, støvann 12, 2 sti opp til flere. Asa Fredriksberg gjør seg til at serva. Ja, servar vel i brom, og her Magnhild Øysene vi... Ja, hon gjør en kolossal mån, Magnhild Jakobsen, av flere linjer. Hon spiller vel, gjør hun. Det gör hon. Hon vinner alla bultarna som hon teker och fär. Det är allt som hon nästa vid, det är till sti. Så det är ändå vunnit serverna fler, 13-20. Anna Sara vi serva. Ja, mottakan vi synter förköla här till Erika och det gör alltså fler och stia träd, 14-20. Efter Anna Sara. Serverna kör fler tar var sitter väl och kvällt och så som hända nu sen gör det här. Och sen där en länk serve. Ja. Det kan vara att det är inte helt alltså fler kanske delar center vi motivation och kanske inte ordentligt pressa jag. Det kan bli farligt att man. Ja, det tycker jag. Man börjar slappa sin för nekva och kanske nu skulle ske om det är här men tror just det är moni att de förron. Här så jag vet efter att tar onken till Chim 4 att här är schalt trycker i kvart är som ska slå. Det var från nummer 6. Ja, Hilda efter. Efter där smashar. Ja, vers 15 år gamla Hilda Mortensen som spelar väl. Här en av de långa bollen någon som så ända vi att blåa till ett stil till fler 15-11. Ja, ofta helt man till att Anna Lier helt det men det är ofta till Lier som är det bättre som vinner då är erkända bultarna och det är fler. Mjölner kämpar väl då men det är fler som vinner bultarna. Det är vi att det kanske bara är mera skipa här och långt och tajta kämmer och så här bilderna kommer vi allopon så klarar det bättre stand emot. Ja. Jag tycker att räntorna spelar in nummer 2 Ester spelar näck var och spelat vi TP. Kom det fler i fjärde fyra och spelar väl av mig här också. Så det då bättre läsa spel ja. Så det är Magnhild Jakobsen och en affär tar skita väl till henne. Hon smashar i brom och hon först i när hon kvar affär hon är så bollen. Nu släpper hon service nu så får det Magnhild är ölhua och hon hoppar högt där och då väl att tajma bollen och då också väl att switcha för helt bollen skulle placeras i golvet och hon är inte nämma blocka. Nej. Ta blomman en vandamykel allepar. Ja. Hon är madamar så otroligt väl Anna som spelar. Vi hade henne vi och Sejan och Nychan. Utanlanda klarar sig ösnä. Är bara väl. Nu kom Mjölner så efter på sti 13-16. Nu är det Erika Ferre. Erika Ferre som servar. Tryckserva som fer att vägen tvärsom så att Mjölner kan bygga upp här. Johan smashar allt och längt och att det stiger till fler. Ja. Kanske ska Annika som hävar Röjna spela mer skickor. Tar äldre spelare som Maria och Asa är framme. Johan är 8-4. Men alltså det smashar inte jag där vi först men spela mer på att här som är framme att löten är allt. Det snackar vi att Johan ska komma i fer och hon ska tajma det så nej kanske i mån till. Tar hon spelar AC eller Maria så standard här några stittlar och ja, nej det man tajmar eller man fintar blocken och kör ut att 2 eller 8 kallar vi det. Men nu gör det som är halt jag gott det. Jag tror hon hörde det men en smash som så ända i näten men tanken vägar. Ja. Tanken går. Ja. Spettla det jag för några fejler. Ja. Men stadigt så är det fler som pressar Mjölner. Det är inte snart det. Nej. Och ta kör väl cha fler. Nu är det så nummer 4 som är kommen in här. Lydia Asmi Øytron och hon släpper att serva nu.
Montion väger stort Maria, men hon får så steg här. Så nästan som hon omstämmer sig av en. Fyrstan Archan. Det kommer inte att hänga så länge att jag i som sett någon. Kjalt om... Jag efterlyser att Mjölner-spelare kan ska få en serverätt. Det kommer det gott. Det då väl att göra det. Lugga som fler. Och så kan det knappt bli ja. Ja, så får vi ganska mer spännande det, men nu så kör vi efter att här är nog så väl skipa är fler. Anna Sara smashar i rum och pura tömt här av golden som hon här hon placerar där. Kanske akkurat blocker för förtulja upp, placera den inte nå väl och tar det inte lätt att stanna här efter för och välja. Esther vi när går servoisna. Så Asa kommer vi fotlar för här och smashar Anna Sara bakar släge. Här en höjlkicksar Tajon ska slå han i rum Siri och Jonja. Siri är vi ösnä och vi uppe efter och en god spelare till tøyer. Hon ganska viskat nu kockbeina så hon inte tränar så stor i första där. Men därför jag komma. Hon stark faktiskt stark i blocken eller stark. Ja, nu är alltså efter timeout här. Står han 24. Det är fler som över moden här i Örnsätt i Ösnö. Ja, vi har sagt så att fler färre feiler. Det ser vi ordentligt gott och placera bollarna i slövnon. Vi såg att det hade också Mjölnerspelare kunde gå slå hårt, men samtidigt så satsade det förnäck och kicksa. Flera bollar. Ja, till fler som öjer servna Ester Rasmussen nummer 20. Har långt sagt att några för går se då när för att säga att alla servnar charge fler har Leo otroliga väl i kväll. Och så chat toucher händan ösnä. Asa kommer upp och smashar väl här fann hon ett tömt plats av golven för smashan i rum. 15-20. Så det Annika Stonkon och att hon runt och spelar någon och att hon helt god spelar någon för Jonasne som servar. Ja, hon är akkurat att komma ösnä och Barsel så jag tänker tror jag kommer fyra sig efter. Men hon är vi över där. Ja. Så Anna Sara säger här vill ösnä. Dömt Stig Fettler till ja, hon pekar ju mot fler fist, men jag helt ösnä att kanske skulle vara hinvägen. Så vi är alltså 16-20, ja. 16-20. Annika til Ase. Smashar i nätet. Så är Stig efter till fler. 21-16. Larsland kommer omgående ordentlig i vantar tja fler. Där blå vi att häva den här månen. Här var nu 4 bollar upp till sett bolt efter. Eller 3 bollar upp till sett bolt. Tore Olsen. Vi servo. Och han skillar i lunch av nät någon här. Så ändrar han vi... Han är nog 8-4 Tajon smashar. Och bara 8-4 hinner skyn här i Ivre. Ja. Så det är ordentligt Ivre. 22-16. Och Tore Olsen en affär. Vi servo 4 fler. Magnelt, här vill så mot inte ha så för. Det är på en klarar att det. Där spelar vi all fler. Ja, och det har tagit Joron och där boar är öliga stärskar samman. Ja. Ja, det här spelar det bäge en sån bildja som kommer skålande bäge Magnelt och Joron och nu åter serva till fler. Står han 3-16. Här i Örnsätte. Åter en go serva. Så Asa kicksar vi smash någon point i nätet. Så 4-20 så är åter setbollar till fler. Ja. Ja, allt för en fejl från Mjölner. Det är som är. Blir ju så ordentligt spännande hit efter helt där. Alltså kommer så ordentligt så gå rytm i spel helt där. Här var sett Stig till fler 25-16 ändrar det här nästa sätt och att det lukar grått som i förra sätt, ja. Ja, det säger också när om fler är till Petra Lie
Och ger så feiler att Mjölner har ånga chans i löten. Så det må oppas i ordentlig hvis Atlas ser tjena mån. Ja. Och fler här skulle ju bara köra då hem vi har som stilen och gå server och till nog så. Ja. Det är gott fundament. Ja, samma uppskrift. Ja, vi får alltså att släcka lite löt och här men vi är klara att ta i 3 set för att börja om några få minuter. Ja, så är klart till 3 set. Står han alltså 2-0 i setten till Flair. Och här håller fram vi går stämma någon. Långt går 8-0 i Stion här i 3 setet. Till Tora Olsen som lägger 4 att serva. Här är Lukas Minar av Flairlin och servar att lägga väl i kväll. Tora. Här kommer Asa Fredriksberg väl upp och får smasha och göra ett hål av golven här. Ett litet plats här hon får placera väl. Och så är 8-8. Placeringen är bra. 8 hotne hjörne. Här Kjoltan spelar center till hevern är vi fram. Vi kan ta upp. Här för han point ner mitten blocken så är det 2-8 till Flair. 2-8 till Flair. Anna Sara Skålom klar vid servo. Johan Marsten servar, smashar, men tar vi tyvärr point i nätet till henne. Det spettlar vi inte få när av oss ner långt på allt och någonstans. Det är inte kanske ohappy att följande kommer så kökt. Det bryter skångterna. Pura sikkert. Vänner borde ganska omoksa en uppsättning. De Samantha sen utanför hon går och spelar och klarar sig väl Atlan Plosson. Hon borde kanske spalt inne. Allt bästa sen rösten utanför han kunde östen som har finns henne in. Ja. Och jag tror för en här till så det ut till att Flair här har så mycket goda server här var 8 en goal från Ansara. Så det går ofta kört att Stine fettla till Flair nu hänt det efter 4-8 till Flair. 5-8 orsaka. Ja, så Jamant är inkommen och hon börjar bara 8 nu. Tar hon kommer fram så blir jag spelet som Mjölner köra bättre fram i nätet. Men du ser blockarna där Jorun och Magnel där boar. Där stärkare blocken nästan. Ja.
Ja, det är tvär som verkligen har spalt otroligt. Anna Sara Ösne och Tauras har faktiskt alla spalt rättliga väl av flerlig någon har spelat skikt och som vi så chatter nu Anna Sara hon servar och till inte slinker det vals någonstans. Det tar lite väl att bollarna nu. Det som jag tog kanske fler och lite bättre. Vi Libro hon klarar spalt bollarna penare upp till hävaren så tar man så där finns tror alla bara vi kvar för. Ja, det är störst spel vi så chat. Kommer Asa som styr upp. Magnell till här. Hon tar det väl och fer Atlan vägen. Här allt att det väl Louis. Heter det som vi tar etterlust. Vi får Sintra. Och så tar han matchar men det är akkurat så att vi tar till våna att släppa sucha. Akkurat som Jeff Lobel spännande. Ja. Morjason. Ja. För att jag klarar hålla Louis Boston och lite långre men Stine tar fettla så till fler när de kvargar för tjej 8 nu. Här kommer så ett fint smash och Anna Sara är stort efter som bollen här. 2 tjej. Asa Fredriksberg ska serva 4 Mjölner. Lydia utron och du vinner så är Chan Flair. Ja, Asa efter det så väl. Ja. Första gången det kommer att där. Nu har Flair vunnit 2 set och det 3 set är ofta så att ta det där roligt. Ja. Och vissa Mjölner börjar spela så är det inte bättre. Så kan det vara det på ett sätt. Ja. Här var så en serva som Luca Kella i nätet av en och lumpa i Flair damerna. 4 tjej. Så nu kommer Mjölner i en gåan stimma. Det var en tjej 8 på inte Johannes. Så nu har det vunnit trotja bultar och Asa som servar. Nu hjälpte nät igen så här sönas. Men det till vi också vi. Ja, allt till vi. Och Asa kan gå serva fler servrar. Ja. Hon är kraftna till det. Hon ska trycka på det. Och det ska där alla vissa i hur skulle ha någon chans i det. Ja, det är som sagt. Alltså det är fler Mjölner som är servna i lötna. 4 tjej. Och annars är flera 8-2-0 i setten här svärnäkar inte sån stor spänning än att hemma och just inte någon här flera vi sitter rättliga väl och att det är någon ur början halt från början. Nu är det så Asa Fredriksberg som servar 4 Mjölner i lötna. Ja, vi är väl med till Chicha Flair. Så runt till Lydia. Smashar. Flamante. Anna Sara. Ja, här spelar där väl upp. Och Siri kommer upp och smashar. Att det är en unga lökare någon. Ja. Då får man åtuknar upp till hävarna ordentligt. Så får man mina vi. Och kör med en gång. Så kan man saktans fint då i öliga väl där framme igen. Gott spalt. Ja. Och sen får en serva här från Asa. Så det är Magnelt. Oj, nu blir hon också när jag drar vid syna. Hon är annars väg och svika lite skick. Här till i distan. Här smashar hon så på inte i nätet. Så alltså en utskiftning av fler linnon. Lydia ut och in kommer Hilda Morsensen. Och en av sådana helt unga lökare som du nämnde Johanna Marion som har spalt otroliga väl i kväll. Ja, hon är klar sig ordentligt gott. Tycker väl emot det här och nej. Kanske skött så väl här ända då så vi stiger till Mjölner så ja knappt ja. Ja, och så en ung spelare man ska lukka ta aldren vid trattning. Alltså förhåll till aldren känner en ordentlig go. Hon kanske inte spalt alla tunna upp till sitt bästa men hon klarar sig väl. Ja. Tjej och här glapp så vi så här för servants och längt så Asa. Du sagst att bara man får fler server ja, det står en tryckning för att kunna komma upp på. Upp ja. Ja, akkurat. Nu då så att det fler Jordan som servar för det här. Här kommer en ett fint smash från Amante som ligger helt att vid backlinjen. Han ligger så innanför 8-8. Här fyller jag väl vi nu Mjölner.
just lösning jag finns inte mer geist och jag står upp och lyssnar här nu och så. Kanske det skickar inte mer prata. Ja, det är psykopater här nekva säga och hvis det så att det här möjliga att få något stig så tycker jag att det kanske växa vi uppgifterna. Ja, det är ganska till Moira ösnö. Nu kommer där så fram Mjölner 98. Och mycket för högskap så det först för kväll att här framan för. 98 här i 3 sättet, alltså framvis fler som är 8-2-0 i setton. Nu är det Siri Antonsen som servar för Mjölner, väl serva. Vad är nå i rum ja, det gör där. Så är det Magnelt. Smashar, men bollen är och länkar han för åt dem. 28 till Mjölner. Nu ska jag shot Magnelt det för att göra fel där. Det är ju inte så näck av här till. Men nej, Sean till Magnelt kan också göra fel, men jag tycker att när jag bollar så tänker så ser man och börjar att anotjon. Instead av kanonen efter. Och nu är det en trojande spelare av fler linjer i kväll. Jag tror inte ni om det, men alltså, akkurat nu är det som Mjölner som har munnen. 28. 2-0 till fler i setton. Och det är ju så det är ju alltså om Mjölner ska vara vi just inte så är det ju nu alltså till så stort kallt fler i 3 settet att det är 2-0 från Montan så nu skulle det gå så vinna tror jag den sätten för i röra att vinna testen och det vet jag väl och det viskar som där är lite sen där glädje och inte mer självsaligt när det spelar. Ja. Så det här om rutinen för att komma fler till gangsatter. Siri vi server för Mjölner, ja, gå serva. Magnelt vi backar slä i rum. Så vi kör upp till Magnelt. Här smashar han och här sitter han bättre. Han kommer att gå i blocken men han först för shummater. Nutche touche. Nutche touche och Magnelt Jakobsen klar vi servo för fler. Gå serva är inte han i så för. Ja, lägger han sitter på han är på inte namn för Amanti här. 11 nutche. Och så för Johan Marsten som för att serva för Mjölner. Nej, att det ja, han kommer nästan inte bra så att det är bara bort fram och ta nästa sånt kö. Stig till fler efter touch 11. Skifta efter helt ut och in i hennes där kommer Lydia hon kommer bort in att serva. Där. Asa väl blockera här till Ester men färs ordentliga tämmer alla mot högna så det Stig till Mjölner 12 touche. Amanda Johannesen servar för Mjölner. Lydia vi backar slä i rum. Här Amanda att vi smashar. Taurak från Västballron. Ball Ester. Så Magnelt. Ja, nu får vi då en av oss ner långt på bulten här på linjen. Få sett spel ordentligt upp på vägen. Det är stolt att så ja. Så spår en kvar vinner där. Det är färdigt fler kvar jag för. Ja, det är färdigt att så för. Det är kommer ut av långt på bulten här så är det bättre lige sido som ofta är stinnare. Jag har alltid att det mest rutinerade som finner ett eller annat plats att få kvar bulten. Det är en lunch att hålla högt kallt och så alltså det är snär att alla tunna ska väga på dopparna alltså till att det går så kört där. Först skrev jag inte att nämligen att lite ner så hoppa upp fler för att ner golvet lite och det blir mer det. Så de kanske det inte ser så strävigt. Nej, men också mentalt till att veta att bollen kan komma kvar lite och ta ska vara klar efter. Stånd 13-11 till Mjölner här i 3 sättet. Och jag rund vi en fräck om lopp i här men där var det klar att läsa av här till Mjölner.
Så det smasher till Johan som tar i nätet och för dem steg till fler 12-13. Så det alltså Tora Olsen som är klar att serva för fler. Och Siri Antonisen, att det var fräckt. Yes, det är gott. Och nu begynner det att gå händerna på mött. Ja. Till första för Disney så inte. Så det är vinnarhookborger som kommer fram ut här nu. Det hade kanske inte tåra här till. Det är nu har det varit framför en löt här i 3 sätt Mjölner. Annars är det fler som sitter tungt där som dist någon. Står han 14-12 i lötne. Amanda. Anna Sara. Är det kanske ordentligt tjäna. Det var några fingrasläg hon att sända tvärsrum här. Han har blocker av 4 så hon måste välja ett annat anlopp. Men det är inte. Nu så jag att alltså respekten kanske till Mjölner är för stor för fler kanske. Nu tar det tycker jag upp för dem att han ska kunna spela upp emot dem så rycker det kanske ösnen till bättre så dem. Det är framvis kvikar i att ta emot här till fler spelar ösnen väl. Men Mjölner blev via köra. Tora förspalt han upp till Ansara. Färron i rum, ja det ger hon. Så att han där får att hämma allt och så stövni här. Asa. Tora Magnelt. Smashar på inte i nätet. Och så är alltså återsteg till Mjölner. 16-12. Och hatta var faktiskt annat om långbollen som ända är vi att koppa till Mjölner. Jag hade det första bollen i hästen distan av Mjölner vinner en sån boll. Och det är större antydning. Särskilt nu akkurat detta touchpunkt jag sett någon. Det synter mer rotet spel till fler och att Mjölner viskar som mer finns täga att distan. Ja. Här var också en Garvajan servara, Annika Stonkon som servar i lötne och Magnelt. Gånger inte väl vi smashar någon till henne akkurat nu som det annars är just i allt kväll. Smashar att resa för på internetet och säger inte antal till Mjölner. Magnelt finns ju öden en bollar jag distan och det skulle gärna krafter till att hoppa så nästa som hon just. Så det kan gott vara att hon nu blir med och inte orkar spela snägt. Till exempel det kan vara det som spelar in nu. Här så en bollar som fäller till fler. Bråta där i sig här rytmerna som Mjölner annars har haft. Så får det sucha om det nu klarar att komma på jämnt efter. 13 tjej. Anna Sara Skålo vid serve. Alltså en god serva från Anna Sara. Johan. Jag lägger i blotchen här och bollen ändrar ute. 18-13 till Mjölner. Asa Fredriksberg klar att serva för Mjölner. Akkurat av Olaver som bollen han fer alltså i nätet 14-18. Ja, som hållt av servnar till fler alltså very bättre. Här flyr jag till Mjölner som tar i nätet en tar till fler. För så som Göran Bank och ösne kommer vi en perfekta reserve så som nekvar dem navere. Ja, han lyckas väl. Amanda, nej, Siri kommer väl upp, smashar. Ja, Torit som är livbror till Mjölner. Jag har inte flera nekvar gåa bollar upp till levaren och få där mina vi. Det är så gärna att säga. Man får alla spelare vi. Jag blir mer skipa till spelet som man kan ställa upp vid kanske. Efter en foilserve, Siri Antonsen hälsar för. Point i nätet, det kostar alltså serverna som ända i nätet någon till stig kvar i affär. 15-19, när det Magnel Jakobsen som för serva för fler. Han får in serva ösne. Johan, fingraslätt, förstrom. Så det Magnel efter. Smashar och längt. 20-15 till Mjölner. Jag skulle lägga se det. Nu rickar där till att skifta ut. Och nu händer ganska det här som du nämnde. Att man kan skriva sin med. Ja, jag kan inte möta kvilla sig. Och hvis man får också ett äta ganska. Och så är nästan 80 på den här vägen.
Men särskilt hvis man nu rycker till nu 2015 och det ser ut till att det kanske kan bli till ett fjärde set så ska hon helst vara klar efter. ja. Jag det taktiskt så där men ja. Och jag tror för hon kommer nummer 16 hon heter Alexandra Knudsen heter hon. Här hade du ett gott smash från Amante. Hon har spalt det så gott fram i nätet nu. Ja. Och efter en katastrof och när serve från Mjölner där det går inte väl att serva så de kanske täppa skulle be fler standa för serven någon. 16 eller 16 utan nu tar i fler i bulten. Hvis man ikke klarer serva så vinner man ångandist. Ja, det är så helt sikkert. Och det går inte väl vet du jag kan ju. Här efter en center missättna serva från fler SFR Lydia som servar allt och längt. Det är ganska fattiga center vi står i någon akkurat i så matan för så som Amanda klarar att nej. Ännu en affär. Ja. Det är inte samförande serverarbete som vi har gjort här i Lötne. Seichan 22, fler vi server nu, Ester Rasmussen. Här var en serv som rycker i. Asa. Anna Sara. Färran väl tvärsom. Efter Anna Sara fingrasslä. Här vill loppa väl tvärsom till Mjölner, Maria Bäck Nilsen. 23 Seichan. Där närskast alltså bara två bollar upp till att sätts det här. 23 Seichan. Ja, vi är efter skicka över golvet så är sättbollar och det är allt som Mjölner hälsar för små i sättbollen. Du sa så att mottagna är fler i Chicago och akkurat Mier, Siri och ganska avsag kanten. Det är all ivriga nu. Det tar kvampet fram i nätet. Det blockar, det loppar så det klarar kvar jag för. Väl spalt till Anna Sara men nästan väl mottagit till Mjölner. Efter Anna Sara smäcka till är en fina blocker uppe men är nog konkurs med över teacher ui. Ja, kvart ser det till. Det Mjölner vann sättet. Att det är fler som smashar och bara kommer ner kanten och inte blocken. Och så är det stil till Mjölner, inte till fler. Så är alltså ja, Mjölner vinner alltså så sett det här 25 Seichan. Självt om det här var 4 serföljare som där täppa och några är så heter kan betyda att det är ett event med dysten. Allt det väl Mjölner att för upp nu och trycka ordentligt på det. Ettla för fler in och sätter starkaste in och kanske fresta av sikkert någon. Alltså det är två vägar det kan färra. Men jag hoppas att det blir den förra maten att Mjölner kommer fyra sig nu och vi får en spännande test. Ja, jag vet ju att de kunde alltså jag ser att det här tre sätt det här jag vet ju att de får en skärmöj av oss ner mer Jonas spel någon här bägelinje har kunnat förspalten att så fram några färger. Alltså tvätta för sätt när var öljan gick så att fler servar kanske Mjölner klarar få en i rum och så blir det bultar ner, ja. Så nu har vi finnit Sintemora jämnt bort spel. Alltså 2-8-17. Och nu var det så klar att börja åter till fjärde set. Vi får se om vi är klara. Men vi blir att få en klar åter ta i fjärde set för att börja. I'm gonna be back here please be back listen we finished it's a 6 7 mistake only have one just okay if we have to play Siri was there and then Amanda right after her and then you are playing one and then I don't know but we try to fix that, okay? Come on.
Ja, så klart til fjärde set i distan mellan Mjölner och Fleir. Stavan alltså 2-8 till Fleir i 13 och nu är det Mjölner som lägger 4 vid servene. Annika Stonkon. Väl serva, här ska allt Mjölner ligga upp att spela bollen i rummet. Anna Sara smashar väl. Så nej, tar fira kanske stiga Arndar och Finchta. Nej, så fettel det så till Mjölner. Där standa oskiljande eller spyrjande fler damer. Jag vet inte ordentligt om en hästel eller ett annat kombinete. Det ser så ut. Akkur som fick neti att flagra oss inte. Jag tror för en 8-0 till Mjölner nu. Magnelt Tore. Och till Joron. Smashar väl, men också väl mot till Chicha Mjölner. Magnelt. Ja, här smashen till Magnelt. Det är ju short lever som det var i början. Akkurat här som bulten var synd för laver till att smasha. Så Magnelt skulle huxa sig om att kanske lite puntran eller kanske ett längt fingresläd också. Ja. Det är ganska givet bättre urslittjärn i akkurat här. Så backar slag här så för 2-0 är det till Mjölner i fjärde setet. Annika ut till Ase. Smashar väl, men Ösne väl mot till att få Bjarka så stöven i här. Fler och vinna Ösne stige. Otroligt välkommen efter. Det ska utlavera liot nästan. Vi är som bollen här, men vinna så stige. 8-2. Här är det så Mjölnerdamnar Ösne utlavera ganska. Det hade vunnit bulten. Aran kom i rummet. Släcka oss inte för tulja, men fler kvinnor går så inte upphäsa för. Taura servar efter otroliga väl. Asa smashar väl. Det är månande bättre kvaliteter av spelen som vi såg nu. Alltså, i mån till början av distan. Ja, det är öde glad för jag såg att första 2 set när vi slår benchen om ett lie. Men det kan ha några vet att jag spals några distor vi har. Ja, fettler han efter till Mjölner. 4-8 nu i fjärde setet. Asa Fredriksberg, vi server för Mjölner. Ja, han får dem att en servfeiler. Så är det Anna Sara som får serva för fler. Alltså en servfeiler. Det är nekvautoi. Ja. Kvaliteten är ganska inte gå på nu och det spelar öde variera men nu det ganska mer. Det är fjärde set. Ja, det är att nu så jag vet. Jag tycker att 3 servar det är som inte rycker, alltså för bägge linjer. Så nu 3-5. Joron, hon svikar inte vid serverna. En fraluk serva från henne. Alltså, ja. 4-5. Det är ganska akkurat det här som fler som tarvar nu. Till er att onker kommer in och servar ordentligt väl. Och vi kommer få några ghosti. Alltså, ja, okej. Men jag kan försöka vanta att fler server är för jag sitter. Här får 8 i nätet. 6-4 till Mjölner. Johan Marsten vid servo. Bluver. Hon hevar han kan skakala längt fram till att Hilda klarar rökon här. Ja, Hilda ganska komfortsant att stäga. Alltså det är vid timing som vi tar in i Florifär. Nu får Tora Olsen ut och Alexandra kommer in i stegen 4. Ja, fler linon. En serva som är väldigt länk. 5-6. Så det är Magnell Jakobsen som får röna sig.
Han nu ser bättre ut vid spel någon. Här ett flott fint spalt tja Flame funnit ett tant plats av golv någon här. Ja, Ester är i ögonblicket och hon snärar sig av och slår om man har åtta gör den här och inte spelar i löd. Jag visste i ögonblick ordentligt och Magnhild Östen vi har finare serve Janne så vi vånar att han gör det efter. Nej, det är klart här för han ut. Det är längst sedan vi såg morgon öjna serve som rycker i. Och det kräver för att vinna en sån dist. Så nu får jag att Amanda klarar. Ja, hon hälsar en utförn av ötlen. Hilda kommer väl upp och smashar. Mottagaren kicksar och synder Kjara Mjölner. 6-8. Om det inte är så väkert så är det utförn jämt. Det är ju fjärra sättet, ja. Hilda Morsensen. Servan vill långt till henne. Nuttje tjej. Det är så att det börjar bli spännande och det är inte spelare så klart det inte alltid hötte kallt. Nej. Och så tycker vi sån fejler som vi får. Och till tas ganska kött eller fisk så här någon alltså det är en sån koncentrerad stöva här du har snart hos han att ordentligt om det ska rycka. Ja, här fick Mjölner så ett spaltstig kan man säga. Allt det som jag kan köra fram till Annika lägger bollen precis till Ase och Ase sliger väl det såna som. Så jag säger det oss nu. Ja. Norda Maria Bäck Nilsen vid serva. Efter en serva som rycker. Ester som spelar en tvårsrum för fler. Och Johan. Oj, snö välkommen ner och till Melty här, men tar skjuter av bollen efter Mjölner. Siri är 1 meter forskel lite landa och hon stretcher högt och rycker ordentligt väl av min här sen. Ja, tar här var Ivervan nu Mjölner. 11 tjej i lötna. Det kom några sånt igång, men nu ser det fler utköpta imon och fler tidsas ganska syns uppstäcka här. Alltså det servnar inte går som det här har varit. Nej, det var starka med det var framför och det verkar som man nu där att kom att rum så är det inte som tar att ta arbeta där man kanske. Här manglar Anja. Ja, det är akkurat något som de spelade kvart att Bolvero som gör det här, men det är ju väl Anja som är just det om att vara ganska. Ja, ta en spelare är så dominerande som Anja att hon är för alla bollar till hon är så god som hon är. Så var det ringt till hon örna ta övertid nu hon manglar alene. Så det var spännande för att ha mig för att visa eller tacka karaktär som man säger. Och det som man kanske kunde vanta är kvar är det så vägen det kunde kanske vara Joron eller kunde vara Magnhild eller Anna Sara och Magnhild och Joron och jag vet att Joron kan nästan för att serva så för att satsa 100%. Och en flott serva här till Maria Bäck Nilsen. Nu har vi efterlyst goda server och här finner vi så ena som la ordentligt väl. Maria är en spelare som är ordentligt vill vinna och hon kör sån stans vid kvart att för en riktig serv. Så ja, och kommer en sån stima. För så tjock hos lunch ta vara hesa affär. Så Asa smashar väl och mottagaren Rickard Chester tar vi röstit till Mjölner 13 tjej. Jag möter kan 8 km upp till Annika och Annika har perfekt läsa. Akkurat här det ska vara till henne. Så förslyan. Ja. Detta ser ut till att göras en spännande dyster här allt. Här kommer så ett fralig smash från Anna Sara. Akkurat en av de spelaren som du akkurat nämnde kan finna på att komma in och ta apert nu och ta Jordan så i här stående. Ja. Nu är det Joron och Anna Sara framme så jag tycker att det nu ser man ju att de rycker så färdar att röna bänka där golvet. Ja. Ser man rycker i ötlom förron, ska ballen i rummet där, tar vi Asa. Så kommer det bli Job Magnhild, Alexandra, Joron. Ja. Han vill inte bänka av golvet, men han kommer i rum och mottager han. Han är för laver till henne, men hon prövar att slå han och vinner henne. Ja. 13. Ester Rasmussen för att serva för fler. Amanda, Rom, Ester tycker möte, Alexandra och till Ansara. Loppar, men Asa. Ja, en liten fräck detalj här till Annika. Så smash från Ansara som för på internet 14 nutje.
Ja, att Annika loppar i rum ger till att det blir euro i spelen till dem att häva kanske inte färbulten och förspalt vidare ja på att. Ja, Annika Stonkon vi server nu alltså. Tror jag att han tog in det men att ända vi var en fin serve. Alexandra upp till Anna-Sara. Ja, han vill och så innan kunna smasha så vi att fingrarslag sten 4. Johan smäcka till och väl Bjärka. Var Alexandra ner hon tar nog in nätet. Annars vet jag väl kämpa Chadamon. Ja, så för var det ett utdrag faktiskt som kom och spelaren som Mjölner och kom i rum vid Bippen så här blues och östnet till Mjölner. 15 nutche och serva som kelar nätet här från Annika Stonkon med en feriebrom ända vi har plått. Ja, så att det kan ska vara en Michelin här med Amante och Siri. Eller Ase, ja. Ja, motorkan från Amante blev för flöt. Det är Annika som renner fram här efterfra och fram att häva. Att han är hon inte 24. Och blev för flöt. Det här antal ösnen för flöt. Ja. 16 touche till Mjölner. Ja, nu så det ut till Mjölner eller sin mer heltigare. Så nu vet jag inte ordentligt hur det spelar av Chatamon. Man får söka om nu är så tidigt timeout om det kan bråta rytmerna sinting. Ja. För så jag ösnen kvar i bättre fysiska former till att det nu man ser det att 4 set och 5 set för att vara vis Mjölner helt i stand där. Kvar klarar halt hade kallt nu mot ändan. Och det är just det som vi tar vid i Joanna kaféerna att flera av dem har flera Löns Magnelt som har varit Eisund utan första sättet någon hur kan ska säga inte trött ut nu i 3 och 4 sättet. Tack hårt då i Harstad börjar vi kan man säga. Ja. Och Magnelt fick en rycka på stan. Så det spår ni att hon orskar att säga. Men hon är alltid god allika så det är vi ska ta det som det kommer nu. Det är spännande alltid och spel är friare nu chatam. Ja, till att från kommer Sindra och spänning och nu är Mjölner alltså framför 60 och här i 4 sättet, fler framför 2-8 och i 17. Ansaf Fredriksberg servar. Till Jorona här. Magnel till Backarsleit försrom. Annika Hevar stått här till Siri. Han förlängt och dom och 11-16. Han går runt. Ja. Siri ska bruka handlingar till sig till mars. Så finns han i golvet. Så det är Anna-Sara som för att serva 4 fler. Och en av dem har runt och lägger någon tja fler. Ja, just nu en flott serva för henne här hånd. Joron upp till Magnelt. Smashar, men han vill och länkar. Och för länkt, Seichan 11. Nu är det så Siri Antonsen som för att serva för Mjölner. Spela glöck här Mjölner. De känner det blir fräckare nu här i utskottet här och täta mamma väl. Amante spalt och looks falla gott. Ja. Fler skulle lucka såna sig centrum om man har det rockni vet här är alltså Chase i 18-4 här i 4 sättet. För jag snä att sucha här är några Michelingar och Alino nu. Nu kan 11. Ja, som du sa så det trutchar åt ner i läkare av att någon och hinna trutchar inte så och det är inte nej. Så du är inte stark kan det vara så lite. Så fler låten har ett verkligt innehåll. Ja, och det är Hilda Morsensen. Man ska säga kan man se Marion. För vi vänta också för att hämta så hände det med övertan. Nu kom Hilda så en av dem helt unga och bultar. Bultar Stig hem för fler. Hon är nämligen en vinnartyp som tårer, ja. Men jag också bara generellt, hvis man inte vänner vinna vi har som Lenon. Så vet man inte ordentligt om man ska ställa på kvann annan.
det kanske det så splitta där akkurat i lötna. Det vill säga att Mjölnerlagarna har spalt lunch samman, själv om där ungar. Och trycker på att han ute där har vunnit första sättet. Nej, tredje sättet. Och är framför nu 2012 och det är nog så näck. Ja. 13-20 blev det så nu. Fler vinner serverna. Så att jag och Magnus kan komma. Och Magnus klarar att göra några server som ordentligt länka server inte. Ja, det här kan ordentliga och det så vi till dem så första sättet här hon har ju en länkare av fralukon servon. Och man kan göra det nu så är det chase i shot att inte natten. Ja, det är det. Så är det till alltså inte så sant tja. Han är inne ja. Här att också den första en ordentlig go server som gäller kvinnor låter färra att helt ganska de var och länk. Time out nu. Ja, han tog time out på den vägen för stäcken. Han var ett östning att hon kan. Så jag tror jag gör att Taiwan bara server ena för också. Vi är 20 ja, och han är ett poäng eller en time out efter så han prövar. Ja. Tar sig på igen. Jag förstår han inte. Ja. Och så om det rycker cha Mjölnervänjarnon, alltså 14-20 fler kvinnor alltså vi Magnel Jakobsen som servar löt nu hon häver i första sättet Stockholm att hon klarar väl att serva rättliga nekvar server area som kunde föra till sti så som hon klarar att göra nu och halta och vinna disten för fler det är ju 2-8 i setten men Mjölner som häver månen här i fjärde sättet så får vi att tror vi efter spelet nu Magnel Jakobsen vi servo 4 fler. Hon sitter väl andra servan här men det är väl mot till Mjölner. Person till Ester. Hilda loppar öliga fräckt. Ester Frans var som och tar vinner snätta stig väl spalt cha fler. En fin boll där undsaldan det inte efter Berlin och Röna. 15-20. Och att timeout så är skjut till att förstöra så när var en otrolig go serve som kom på inte efter som Magnel för så att man klarar det där. Här stäcker det så inne. Ours när vi kommer i rummet när men akkurat då lågt tog vi nete. 21-15. Och tar vi Amanda Johannesson som får serva för Mjölner nu. Mottakan ganska synd för Köla här men tar få han i rummet där fler. Här. Ja, hon attlar ganska lumpan i rum Alexandra och tar det så kicksar så blir det rinta Bjarka. Ja, nämligen hon attlar kvar i en annan boll i rum i med Asia men det kicksar ju. Jag ska säga det att Mottakan som Mjölner ligger väl och Asa för blir vi få bollen ner och tyg ricka. Ja. Och så bant till Maria. Som Anna Sara. Lumpar vi någon lätt om finkrasläge istället för en smash. Och här kommer Asa efter vi någon kanonsmash och blockaren färger sig ordentliga pointan i rummet där. 23-15. Ja, det ser tungt ut till fler nu. Alltså i sin fjärde set nu i alla förrån. Här och så Evertra. 16-23. Det är sånt inte färg än till dem, men Mjölner här skulle bara 2 steg att säga till. Ja, det ska lägga till till fler för jag vet inte att sätta. Så blir det till. Men som Mjölner kan nu så vant jag där taget att sätt. Ja, det är ju någon gåen stima i lötne. Hilda. Annika hevar upp till Johan. Så det Anna Sara Kajeron smashar väl ner i golvet här. Och är väl placerad China. Säg chans 23. Så
Så skifter Mjölner ut till Alberta 18 efter som kommer in efter och ut för Johan Marsten. Alberta Lysand Rønter spelare och kanske spelar mer rutinerade kanske. Och en sån spännande stöve så det är spännande vad de klarar. Ja, det snurrar ju först och främst om att hålla hötte kallt nu och Chadamon. Och servan hon trillar i bäj Annette någon och kanske ösny all linjerna bäjlinjen helt sig öja handan bulten. Han får så till fler. Achan 23 och till Hilda Bolstad Morsensen som servar. Och här ska här ska en go server till kanske så kan fler vinna bäj hetta sätt och här vi ösn distan nu bara fyra steg upp. Jag stäcker ju ordentligt upp. Det var kvart 3:15 var det igen. Nu är Nychan 3:20. Hilda efter vi servne för fler. Asen Baltren vill länker. Så är sett Balter efter till Mjölner. Jag skulle en filer till tja fler här. Maria Bäck Nilsen vi serv för Mjölner. Sett Balter. Kommer han här? Nej, det gör han inte. Alberta i rum. Magnell tar väl emot det. Så ut här till Anna-Sara. Smashar väl. Och Maria som ganska bara kläcka att hon skulle slå här. Och tar loppa ösnen. Det heter en fina bulter. Undsalnande hit efter. Alberta fingerslag i rum. Så kan fler få vikta väl upp. Anna-Sara rönt jag lumpa där. Så Magnell. Oj, det är spännande. Och här kommer han nu i nätet. Det var annars en god bättre det. Men här vinner Mjölner alltså fjärde set. 25-19. Kan säga du kan hända med ända någon? Ja, jag vet inte. Bollen kom åter fram och nu mot sista bollen. Ja, här var nätchafler. Ja, det som kostar dem där sätter nu med ända någon. Men hvis du såst Alberta hon kommer in och hon spelar sikkert så går fingerslag och kämpar ner golvet för bollen upp. Kör sin mer lov i spelet så där och ja, hon kommer inte in och riskerar näka. Alltså hon spelar som du säger alltså till stabilt eller stöbelt spel. Ja, Röna spelar sikkert då. Där kräver man häva med ändan en sätt för att kunna vinna. Så nu är spännande att han börjar vi in i efter till femte set och det är spännande om fler klarar rösa sig efter nu. Ja, till att nu, alltså jag också två steg ju som stöv någon firma fler lay fyra som att över kom från 2-0 vunnit tvåte för sätt nu rättligt skick. Det var ju några ivrig om att det var neckbättre Mjölner. Och nu har Mjölner kvinnor så rusht så nu alltså är det så tär som har mentala ivighet nu är den femte set. Ja. Mjölner mot ordla ivighet nu och trycka upp på att kunna vinna. Det ska näck till att fler lycka att vinna sig upp i gång där. Men stadväck där har rutinerade spelare som kunde komma in och vända distan ensamallare. Och hvis vi bara Magnell spelar lika som första och andra sättet så betyder det för ölen för fler. Ja, och du nämnde ju Anne kanske också skulle ge henne och kött att äta kanske. Ge henne en banan eller också nu färgen så av att ganska ta hjälper. Så vi låter kasta här till om kvar ska börja här i femte set allt ja. Så står kvar vann här. Det är Mjölner som släpper börja. Nej, det är väl Lia. Ja, jag hade Mjölner varit här så här så inne som det är nu. Och jag räknar fler börjar serva. Ja, och ett av femte sättet. Här spelar vi alltså bara på 15. Så detta kan bli kött i Ustein. För så hvis det är några servefiler som det har varit. Och jag kan hinna sätta så är det kött i Ustein. Men låt oss vänta vi får ett spännande femte set vi mer flotande spel till hos allt det som är mest underhållande hitchetter. Det där kommer bäst. Ja. Och bara inte ha snäga fel. Trycka på det och tåra slåa och bounce igen. Ja. Alltså 2-2 här och nu får vi alltså i halt vi femte set. Det är någon emellan Mjölner och fler i badmintonhållene. Det är som vi nämnde fler leie neckbättre fyra vunn och bäge första och nästa set rymliga grått och
Här helt vi kanske att Ötlvån var ute för Mjölner. Fler så utla sitta rättligt tryckt av disten under början, men så har Mjölner kvinnor alltså röst och har var så vunnit 2 december så sett ni här. Men nu är det rättligt spännande att veta. Så därför att spela av här i 5:e setet. Du har spänt att så uppställningarna. Vad säger du nu att du särskilt kvar börjar och Alinon? Så utla Magnhild var inne. Ja, där börjar vi att ta med rutinerade spelaren Ester nummer 20 som är Mia och kör fram. Och så är det att alla de här trutchar som är framme nu, tar rättjan. Det är mest rutinerade. Anna Saga, Magnhild och Jorun till akkurat dessa trutchar som du nämnde. Och Janne, där skulle tracka ordentlig karaktär för att ta Aperdas ner fler linor. Så spelar till upp här i 5:e setet. Kanske är ni avgörande kvar vinner den första bollen, lukar som att få momentet. Ja, helt säkert. Det var Mjölner som gör det. Det var Mjölner, alltså Amanda som kommer väl ner och golv och får sent bollen tvärsrum och här är det så mottagare som inte ordentligt lyckar. 8-0 till Mjölner, Annika Stonkom. Ja, gå serva. Här kommer en vänjare till hjälpar. Hon är nog inte sladd i en färg om han kör upp. Att har kicksar så vänjaren. Ja. Är det lov? Ja, vänjaren är lite att ropa. Ja. Han och det som ja, han var ju utanför. Så 8-8. Här efter en hand som förra hästen kunde ju ösen sig utla färg ut om Alexandra inte är det är ju alltid att att han slår så skruvar han bollen ölen så han kan detta helt om man i hoppne så är 2-8 till Mjölner här i 5:e setet. Magnhild smashar väl i rummen här vid ösnen till möte. Så rummet till Hylte. Här är han utanför Asa letar han färra så ett 3-8 till Mjölner. Till Mjölner här i 5:e setet. Asa Fredriksberg servar och längt. Balsen för längt 2-3. Så är det Jorun Wang som för att serva. Hon är ösning ner spelaren som går kunde ta en rå och gå en servon. Börjar väl. Ja. 3-3. Hon är ösning som kan hålla högt kallt. Ja, hon kan sakta serva en tjej 8 bollar där utan problem. Ja, hon så just längta bär till Jorun Wang. Efter en go serva. Amanda blockaren tar sin affär av jag har smashen någon här Hilta Ösne. Den här var för som är Asa vid en fingerslag. Öster släpper det renna efter den här så det tar kvar Magnhild. Det är väl smasha men Ösne är allmäntliga väl mottitcher tja Jorune och så kicksar där vi smashen tja Hilta. Ja. Amanda för ordentlig i jacknen och Jorune är en fina mottagare. Känner kvaliteten och nästan så just bättre Alinon. Ja. Det var nog inte sånt att komma ut och nu blir det ordentligt spännande att hitta här med ända någon. Det är det slutligt. Nu kommer Hilta ut och in kommer och så som Lydia Asmi. För fler tar med till här. Magnhild kommer upp och får smasha så som vi då här var sena för kväll att hata Doron väl. Släpper ösen fram med serven nu. 4-4. Oj, här är helt och vitt allt ganska att Balsen var dejer som man säger och så ändrar han via fettla till Mjölner. Ja, det är ganska det närmaste av det var dramatiskt. Ja.
Annika får sparska bollen upp bort vid nätet. Det är ordentligt flott. Ja. Och det var en rönnebalster i tunna igen. Jag hade fler hej hoa motmåla sinter. Han sänder skärmen nätet så han ser kanske inte kan hända. Nej. Hon vänder ryggen till och sparskar han upp. Det är okej. Han helt kanske där fyra bollar men det är inte det var. Nej, 5-5 här i femte setet. Det är så tatt som det kan bli, va? I mitten Mjölner och Fleir. Ja, vi tar vi 8-4 så det har vi Fleir som vinner detta steg. 6-5. Till Fleir här i femte setet. Lydia Asmi servar. En feil serv. En serva som fer bant i nätet. 6-6. Det fylls väl bär i linje. Bär ju alltså i vikgång till motgång måste jag sagt. Alltså det bär ju det gör fel men ösen att det spelar väl. Och att han la vi alla som bollen. Hon röjner Amanda men här är ingen livande chanser till nökrarna för ett som bollen här. Placera. Ja, väl placera och så är bollen efter till Fleir. Tar framför nu har munnen 6. Men som sagt, här är Sverige mer spännande än det samma. 6 är i femte setet. Och klarade att hålla Olivia som bollen och Fleir. Nej, han var dömd till Mjölner. Till när vi har bollen nu är under slinskaft eller? Ja, i halvt det han rullar upp efter och så dömer det för en eller till annan. Ja. Och så att det jämnt, tjej. Och en fräck serva här från Marie Bäck Nilsen som ösne lumpar flera mottagarna. 8 tjej. Och så skiftar det Suje. Ja, och nu skiftar Suje och senast Mjölner fick en stima. Det var nämligen vi Marie Berg. Hvis hon nu klarar sig var några bollar hem. Så sänder nog så gott till som Mjölner. Ja. Missum bollen nu så är det en kanske rutinerad spelare Fleir som får in och det är ett touchpunkt i öla kritiskt allt. Ja, här är nämligen inte nästa ett att spela om 8 tjej och lötna till Mjölner. Och Anna Sara för barse fram att hålla Olivia som bollen här. Asa smashar för Mjölner. Han är innanför. Han är innanför och så är det 2 steg framför Nutje tjej. Anna Charline Fils att vägen här i femte setet över jämnt och så Hentinga för 8 steg av Mone. Men Nutje tjej nu till Mjölner. Ja, nu kan den säga? Nej, ett annat domare dömde för timeout och först de reagerar inte på det och tar fortsätter att spela och flera ropar ombult och Mjölner fortsätter. Så det blir sen så att i första domare inte ser allt som andra domare gör. Men det var okej. Det var ett timeout. Det var en timeout, ja. Och till fler som vi be under själv om Mjölner hade hoa motmålet sin. Nu var det här kanske en hampligen stima. Men stäcker i spelen alltså stövar Nutje tjej till Mjölner. Alltså smashar det såna så bollen i golvet ordlar rätt och harst och vi så kan få flera här som bollen och det gör den fjärde set i östen och slår näckva gå bollen i golvet. Så klarar det inte att blocka för igen. Och en flott serve av östen från Maria. Och är östen klar att ta emot det här. Asa försum. Här kicksar mottagaren Charlotte och så är det alltså Tutje tjej till Mjölner. Ja, här så vet jag bollen kanske inte höver och Asa gör det förnuftigt att hon simpelthen drejer handlinjen så för bollen om man har ett hot ner som inte är nätt att välja. Tutje tjej, alltså 3 steg av månen nu. Det har lyckats någon Mjölner sikre knappliga här i femte setet.
Men nu skulle ikke skruva flere enn i røver ikke. Her var sannelig østene vurs det var dykter at han veien tjøkkenen. Her får der sti. Og til å være tatt alt 15 sett, så... Og 2 sti til rundt at han til natter. Til tvärskjøta server, så til ordene. Akkurat. Nu är det så Alexandra som för att serva. Alexandra Knudsen för fler. Så får där byggt upp här Magnelt. Hon då väl att smasha. Tar tag av Östny mot Tja Mjölner. Ja, det är en misskiljning Tja Mjölner här. Och kvar det som ska föra bollen i rum. Så bara ett steg månne. Nutche tutche. Ja, det är ganska luxusproblem att flyga för efterbollen. Det höjrar ganska inte gränsen och fördopar i havbollen. Men det är det kommer att heta touchpunkten. Ja, nu är så en fin stimme Tja Flair. Här finns brott i det här. Alltså annars Mjölner framför vi 3 stion tar väl ohårs till 15 sättet och annars vi öliga jämnt och nu alltså att det bara ett steg månad så är det en go gång till fler kan nu. Helt säkert då den är nummer 12. Nej, det så tjuvrar på det. Ja, 16 Alexandra ja. Ja. Hon är servat tvär. Ordentligt och server som har gjort att Mjölner inte finns bollen upp. Och det här ska till för att kunna vinna. Det är alla stora målserverna som har mynten och disten här. Bättre gå och återrinka. Ja, men det är alltid servan som börjar om du först mottagnar gott upp till hävaren eller inte gott upp till hävaren. Hur alla bekymrar vara att vi syns till motor. Ja. Nu efter Alexandra, efter en fin serva från henne hand. Och så Sverre Mjölner alltså efter 11 minuter. Jag såg att Annika Tåra brukar det onkel mina. Och Siri östen just öle gott. Och vinner näkva bättre. Och sen när de helt unga och spelar någon av Mjölnerlinon. Anna Sara. Här patchen 8-4, fler färstige, touche 11. Hon är hårt döma här, andra domarna. Ja, och jag hade skulle det just där, hur så just täckt till det. Det hade varit kraft dubbelslä eller för jag vet inte vad man kallar det där. Nej, men touche 11 nu. Här kicksar Johan Marsten och i smash någon. Så utlattar sig upp i vänster hand. Bollen lag ganska åttaliga och hon fick svårt vid den bollen. Så pura jämnt efter 11-11. Ta Karvel till flera lötna. Nu är det Anna Sara som fyra serva. Och en fräck serva som lyckas källar nät i av Evrom. Mjölner får så helt lov i bollen. Men Sverre efter 12-11. Ja, mitt lag gott att Siri att de kommer ensamma upp här och så plaffar han bara bollen golv. Ordentligt gott. Jag vant det annars att Anna Sara för att ta chansen och serva Leo där. Ja. Ja, hon gör det så ut kan man säga. Det var en fin serva från henne, men tar lofta du väl in med henne. 12-11. Ja, här fettet det åter till Mjölner. Ta koppar och snart han vägen till var häpna vissar akkurat nu. Ja, men det är ganska till att fler står inte spelna och gott till ögonblick någon och allt för att bollen ända in i näten så att han här anchen hävar han kommer inte fram. Han när inte fram till bollen för flätor lagt eller annat. Och att se så ständer Siri som har en så stor blocker för som där är såna faktiskt. Hon så hör. Ja, hon så hör hon teacher en tror jag det skönaste bollen är hon väl vi och vunnit där ja. Ja, men här är sånt alla Zurich syftar en till 13-11 till gott nog över Mjölner 2 bollar att säga så att här vunnit men det är bara 2 steg om man tar inte sig igen. Nej, det är inte avgörs än och det är man bara han så säger vad jag Mjölner nu tar hon att satsa eller vet att en ser som för ut eller vad det är. Ja. Ett serve som Jever fler momentum efter. Nu kommer Tora Olsen så in efter för Alexandra. Tora är en av dem som spelar rätt väl. Ja, det är ju nämligen hon rutinerad och Det var ganska snabbt alla flöjta här. Kom lucka en styr i här. Det är man ska lycka lätt att skriva rätt och i protokollen som man säger. Då är vi utskifter och ja, så kommer Asa vi serverne chassar, kommer väl i rum. Magnelt
Vi backar slag i rom, så det till. Tar några smasha här. Lydia. Smashar Östenväl. Amanda kommer upp igen och får smasha, men här färger Balchen i golvet. Fler vinner stiget. 12-13. Det är förbankat spännande, Marion. Ja, kvar skulle du tro till att det första sätten det så det är som att fler för halva där. Ja. Ja. Nu är det Jorun efter och hon är han som ser torr att satsa. Hon kan serva ett hem för fler. Ja, det kan hon gott. Vi får så tja, Jorun Bank, vi ser för fler. Servar neck förlängt. Neck förlängt. Sett och matchbolter till Mjölner. Och på en serverfile. När det spär Jorun som är serverfile kväll, det är av alla. Men han stavar kanske en som kostar egen ägg. Nu lyckas det till Mjölner. Lydia. Så da Amanda kan hon smasha det hem för Mjölner. Ja, det kan hon! 15-12 och så vinner Mjölner alltså ända ner disten mot fler. Väl smasha till Amanda och kört om mottagan där så är det inte no point till att klara att få tämar allt. Nej. Jag har alltid haft det var otroligt stottligt för att jag är nästan uppgivet Mjölner till tvåda första sätten. Det var slätt i Hörsvi och fler spalt så rädda näckbättre än Mjölner. Men tredje sättet så koppar jag. Och jag har alltid Mjölner spalt sig upp att jag har haft Eva kvarst och ena sätt så gärna. Och tar det också bättre här mot ändan kanske. Ta lustigt ordentligt ord om att här vill det gärna här mot ändan. Och så kanske slappa väck från så ser jag fallen mot ändan nästan. Och här till är fler filer och var mer outshipar nu mot ändan. Ja. Så att det var otroligt stottligt. Ja, jag får en underhållande ända av testen här. Tack för Marion Kalse att du var vi och vi får oss ner att runda av streamingen här alltså en det enda så vi har en spännande dyster i badmintonhöllene som Mjölner alltså vann 3-2 mot fler. Kjalt om fler vann 2 till första settene. Började som ett öppnarväver och halva av Mjölner är snakt sagt ut på av om 4 och 17. Men så rörs då kvinnorna här. Klaxkvinnorna se och vunnit alltså 3 till senaste settene. 3-2 till Mjölner och vi rundar av här. Marion Kalse var vi mästare, Elor Walles var fotografer, jag heter Maria Siskason Nesa. Vi får att tacka för åkken och för att göra samråd som vi har att söka ut 3-2 nästa fär.